lägenhetskomplex med många andra som man har runt i väntan på att det är. Men fattar du inte att det är högregel? Segis. Så farten där blir det temposänkningar. När det gäller kollektivtrafiken så mår den bra. Det låter fint det. Så lite Kylie Minogue på det. Santa Baby. Du har den här i P4 Stockholm. Hej, jag heter Bosse Pettersson. Om du vill ha koll på vad som händer i världen och vad som händer lokalt så är P4 Uppland ett bra alternativ. SR Play, pushnotiser är andra sätt där du kan ta del av vårt stora utbud. Och vill du inte missa viktiga nyheter? Om man vill. Jävlar vad det blev. Ser inget. Jag ser ju ingenting. Men vad fan! Den vägen ofta. Speciellt om det är lite trafik. Ska han köra? Ja, han kör han. Ja, det är just det. Aha. Ja, men vad fan. Snyggt. Alltså, du är sämst. När han har stämplat ut. Vandrat på Dashcam. Så jag lät mig hållas kvar.
tid att få de här sakerna på plats. Känner du dig nöjd nu med hur man arbetar i de här områdena? Men det man ska ha i åtanke är att det under perioden mitten av juni till slutet av 2020 gjorde över 1,5 miljon covid-tester i veckan i Stockholm. Och den I think this is what we would call black ice. You can't see it at all. I'm gonna do full stop here from 80. And now. ABS. Stop. I'm trying to start again. Slowly. Please, help me hit 20,000. Vad känns det som att prata om med? Herregud vad farlig han var. Jävla idiot. Jävla Nej, jag vet inte. Har de varit där bort? Har de varit där borta? Nej, det har de inte. De har ju bara varit på månen. Sant. Det är inte så mycket som är... Alltså, sen har de ju... De har ju varit på Mars med den här som... Får inte göra sådär, du är dum i huvudet. Övningskör också, bara. Låter